pe stradă, mergeam, ne salutam, nu ne cunoșteam. Și spuneam, ciao, ciao, ne îmbrățișam, suntem liberi, lumea plângea de fericire. Jag tror det är insikt som folk är inne om i Kastanien typiskt sett är att vi bor här och vi gärna vill vara självförvaltande. Creo que el peor castigo de una persona es privarle de libertad, ¿no? Antes de entrar a prisión, pues yo veía la vida muy, muy diferente. Ja, det finns inte bara nackdelar, det finns ganska mycket fördelar också med att sitta i rullstolen. Just, ja, man får parkera var man vill och gratis överallt i stan i princip. Och ja, man, när man är ute och festar så kommer man in före alla andra, man slipper köra. Och sen så, ja, det roligaste är väl att när man råkar köra, om man råkar köra över någons fot eller köra på någon, så ber de alltid om ursäkt. Istället för att man liksom, de liksom bara, ja men jag gjorde fel, varför säger du förlåt?